Allihopa, Joel här. Nu vill jag bara berätta att igår var jag i Borås. Alidebergsbadet i Borås. Utebadet. Och då simmade jag jättemycket. Det var så härligt. Och det var 26 grader i bassängen. Så det var jättehärligt. Så det var en riktigt härlig dag. Sen åt jag pizza på Pinocchio. Pizzeria Pinocchio. Och då åt jag en Hawaii. Så det var en bra dag i år i Borås. Ja, så ser det ut. Så har det varit i år. Ja, hej då!